I Clipchamp kan man få en automatisk undertextning genom att klicka här uppe på undertexter och sedan aktivera automatiska undertexter. Och då får man identifiera vilket språk som just din film innehåller. Min är på svenska. Och sen så kan jag klicka på aktivera automatiska undertexter. Och detta tar en stund för den att gå igenom filmen och plocka fram texten. Nu är den maskinella undertextningen färdig. Jag kan scrolla i den här texten. Jag kan klicka på play för att se hur bra det överensstämmer med vad jag säger. Jag kan spola i spolhuvudet här. Och då markerar den samtidigt var jag befinner mig i texten. Ni ser att det markeras på det här sättet. Och så kan jag då ändra direkt i texten. Till exempel vet jag att jag säger lycka till med dina färgidéer, inte färgklicka. Jag kan ändra det direkt, färgidéer. Och sen ett utropstecken istället. Så man ändrar direkt i den här texten. Och när man är färdig så finns det två olika sätt att använda sig av undertextningen. När jag nu exporterar den här filmen så kommer undertexten att så att säga brännas direkt in i filmen. Det ser man här. Det innebär att den som tittar kan inte stänga av undertextningen utan den kommer alltid vara med integrerad i filmen. Nu är den färdig där. Men jag kan också göra så att jag går tillbaka till redigeringen här. Och sen så klickar jag på dölj undertexter i video innan jag exporterar. Då kommer inte undertexterna att brännas in i filmen. Men däremot så kan jag ladda ner undertextfilen. Och sen kan jag då använda den undertextfilen i till exempel HKR Play eller YouTube för samma film. I HKR Play funkar det så att jag klickar på åtgärder under samma film som jag har undertextat. Och jag klickar på redigera. Och sen går jag till bildtexter-fliken. Och där kan jag ladda upp bildtextfil med den knappen. Och där väljer jag min sån här SRT-fil som jag precis laddade ner. Jag väljer vilket språk den har. Den är då på svenska. Behöver jag inte bry mig om. Jag kan låta den vara på 100%. Men det kan indikera hur bra den här undertextningen är. Men jag kan skriva här under etikett. För det är det som kommer att synas när man väljer undertextningen. För rolighetens skull så kan jag skriva Swedish. Så att man verkligen ser att det är det jag har skrivit här. Och sen trycker jag spara. Och för den som tittar så kan man då sätta av och på den här undertextningen. Och här ser man då Swedish. Så att tittaren själv kan bestämma om undertextningen ska synas eller inte.